Vill du lära dig svenska på ett enkelt och roligt sätt? I den här videon tar vi dig med på en daglig resa med olika karaktärer där du får lära dig grundläggande ord och fraser som används i vardagen. Lyssna på uttalet, följ med i texten och försök att upprepa för att förbättra dina färdigheter. Låt oss börja. Hej! Jag heter Sara och kommer från Irak. Jag är 35 år gammal. Jag arbetar som sjuksköterska på ett lokalt sjukhus. Jag går till jobbet eftersom jag bor nära. Jag jobbar deltid, 3 dagar i veckan, måndag, onsdag och fredag. Jag är gift och min man heter Ahmed. Han arbetar som taxichaufför 5 dagar i veckan. Vi flyttade till Sverige för 3 år sedan. Vi har 3 barn, 2 pojkar och en flicka. Vår äldsta son, Mohammed, är 13 år. Han är tokig i fotboll. Hans rum är fullt av bilder på fotbollsspelare. Han har alltid massor av energi och kan aldrig sitta still. Vår mellanson, Nadim, är 9 år. Han är väldigt lugn, helt annorlunda än Mohammed. Han älskar att rita och kan sitta i timmar och färglägga. Och vår lilla dotter, Nadine, är 7 år. Hon har ett fantastiskt sinne för humor och får mig alltid att skratta. Hon älskar att dansa, så vi har anmält henne till ballett. Jag tycker att vi är en härlig familj och att vi har ett fint liv. Vi försöker lära oss svenska genom skolan och internet. Att titta på filmer och tv-serier hjälper oss att bli bättre. Barnen lär sig mycket snabbare än jag och min man. Tack för att ni lyssnade. Hej! Jag heter Omar och kommer från Syrien. Jag är 40 år gammal. Jag arbetar som bilmekaniker på en verkstad. Jag kör till jobbet eftersom det är lite långt hemifrån. Jag jobbar heltid, 6 dagar i veckan, måndag till lördag. Jag är gift och min fru heter Laila. Hon arbetar som lärare 4 dagar i veckan. Vi flyttade till Sverige för 5 år sedan. Vi har 2 barn, en pojke och en flicka. Vår son Adam är 12 år. Han älskar tv-spel och skulle kunna spela hela dagen om vi lät honom. Han tycker också om att cykla med sina vänner. Vår dotter, Lina, är 8 år. Hon är väldigt pratglad och älskar att berätta historier. Hon gillar att läsa böcker och ber mig ofta att läsa för henne innan läggdags. Jag tycker att vi är en lycklig familj med ett bra liv. Vi försöker förbättra vår svenska genom att gå på kurser och öva hemma. Vi lyssnar också på svensk musik och tittar på lokala tv-program. Det hjälper verkligen.
Självklart lär sig barnen mycket snabbare än jag och min fru. Tack för att ni lyssnade. Hej. Jag heter Kristin. Jag är 28 år gammal. Jag är en ensamstående mamma med 2 barn. Anna är 10 år och Adam är 8 år. Min dag börjar klockan 6 på morgonen när jag gör frukost till barnen innan skolan. Det är oftast en omelett med ost. Anna älskar apelsinjuice och Adam föredrar jordgubbsjuice. Skolbussen kommer klockan 7. När barnen har åkt gör jag mig i ordning för jobbet och går hemifrån. Jag stannar vid kaféet på hörnet för en kopp kaffe och en bit kaka. Min vän Nadja jobbar där och vi pratar en stund innan jag går till jobbet. Jag jobbar inom äldreomsorgen och jag älskar mitt jobb. Jag tycker om att prata med de äldre, vi pratar om allt möjligt. Jag hjälper dem att äta, assisterar vid bad och ser till att de tar sina mediciner i tid. Jag kommer hem klockan 2 på eftermiddagen. Jag lagar lunch, diskar och pratar sedan med mina barn om deras dag. Jag hjälper dem också med läxorna. Efter det tycker jag om att sitta och läsa. Jag älskar verkligen romantiska romaner. Det var trevligt att träffa er alla.